fika. Dina föräldrar. Det är lite komplicerat. Du behöver inte om du inte vill. Men jag vill. Min mamma, hon har aldrig riktigt funnits där för mig. Hon har aldrig riktigt trott på mig från början. Och min pappa, han är ju polis. Och hans jobb är typ hans allt. Men... Min pappa har fyra fingrar och en överläpp. Berätta mer. Ja, nu. Överklass. Överklass, överklass, överklass. Du är så jävla trött på det. Ja, synd om dig. Jag ska i alla fall vinna maraton. Ja, det är så söt men ironisk. Ja, just det. Vadå? Jag ska träffa Nelia idag. Det är min bästa kompis. Ja. Let's
thought it should be easy to let you in. Du är som en ängel, fast utan vingar. Eller som osynliga kanske. Alice mobil, det är Kalle. Åh, skönt då. Ah, vad fint har gjort det. Vad är det något som har hänt? Din telefon ringde. Det var din mamma. Men vi pratar ju bara lite. Det spelar ju inte. Vad fan är det frågan om nu? Jag har väl inte gjort något. Du är så jävla patetisk. Vet du det? Det var i alla fall sant det där som jag sa till din pojkvän Cornelius. Vad fan? Vad är det för jävla namn då? Cornelius. Du borde aldrig ha blivit mamma. Men då hade ju du aldrig funnits ens ditt jävla pucko. Ja, det hade inte gjort mig något. Och inte dig heller, antar jag. Du kan... Tro inte att du bara kan springa ifrån alla jävla problem. Jag kan prata med min mor.
Jag tänkte vi skulle ut och springa. Imorgon. Men jag var ute och sprang idag. Sen när du tyckte jag att springa. Du vet att jag tycker om dig, va? Sen när du bryter. Nej, men Alice, du vet det, va? Jag måste gå nu. Men vi ses imorgon. Jag måste säga en sak då. Puss, hej. Okej, okay. Hej. Jag träffade mamma igår. Jag måste berätta en sak. Okej. Okay. Mamma och pappas företag går ganska dåligt. Vi måste flytta utomlands om det ska överleva. Jag vet inte om vi kommer tillbaka. Det finns inga garantier. Men om... Alice! Vänta då! Vänta! Thank you.
Hejsan, är det Alice jag pratar med? Ja, vem är det? Jag är kollega till din far och det är så att han har råkat ut för en olycka. Han ligger på akuten. Skottskadan. Vill du att jag ska skjutsa dig till sjukhuset? Hej, hur är det? Är det något du vill ha? Ett glas vatten kanske? Ja, jag hämtar lite vatten åt dig. Mm. Din pappa ligger på intensivvårdsavdelningen. I koma. Tyvärr så är det besöksförbud där just nu. Men så fort han vaknar så hör vi av oss. Har du någon att vara hos så länge? Ja, det går bra. Sjukhuset förra veckan egentligen. Jag heter Nelia. Jag har just börjat knarka. Vi brukar vara bästa vänner du och jag, men nu hatar jag både dig och Broccoli. Min favoritfilm är Mr. Bean. Bästa skådespelare Tom Cruise. Och förresten, jag funderar på att konvertera till Scientologin. Alice! Vad fan har du tagit vägen? Förlåt, vad sa du? Vad är det med dig? Vad är det som händer? Det är mycket. Alltså, känns det inte som att jag känner dig längre? Vi bor liksom inte på samma planet. Men det är Alice det, va? Jag måste bara gå på toa. Alltså, jag menar inte så! Time.
'cause I wanna find love.